En tilltagande repression i både Ryssland och Belarus. Afghanistan, det vill säga kollapsen av ett quasi-imperialt projekt med diverse mänskliga rättighetsfinissa eller kanske till och med ärligt uppsåt. I augusti så släppte ju FNs klimatpanel en rapport där man då kom med ett extremt tydligt budskap att klimatet förändras i allt snabbare takt och att människan orsakar förändringarna. Vad i utrikespolitiken kommer vi egentligen att minnas från 2021 och hur kommer det att påverka året som precis har börjat? Lyssna på Utblick där poddar finns.